Tjena! Att arbeta med riktiga projekt, direkt med kund och ha engagerade lärare som verkligen bryr sig är något jag vill ha när jag pluggar. Mitt namn är Tobias och jag ska förklara för er hur ni kan bli de mest innovativa studenterna på Malmö högskola. Häng med! I innovationsprojekt kommer du få möjlighet att arbeta med personer från olika program. Med olika spetskompetenser och tillsammans bildar ni det ultimata teamet. Tillsammans får ni jobba med projekt och med riktiga arbetsgivare. Och det bästa av allt med kursen är att lärarna, det är inte lärare, det är coach. Det är därför viktigt att lära känna och förstå dina grupper. Det är denna kursen som lägger en tyngd i att du ska lära känna gruppen. Första övningen är faktiskt att göra något kul med gruppen. Glöm inte brickan. Men framförallt, det handlar inte alltid om att vinna. Ni lär er allt från att identifiera problem, idégenerera och välja ut just en idé som ni verkligen brinner för. Ni får sen chansen att prototypa er idé på ett företag som ni har blivit tilldelad. Och jag ska vara ärlig. Det är inte alltid en dans på rosor. Och en idé kommer inte på beställning. Efter 3 månaders hårt arbete är det äntligen dags för product launch. Det är när ni har chansen att bilda nya kontakter och få in en fot i arbetslivet. Tillsammans så skapar ni det ultimata teamet som verkligen kan förändra och göra en skillnad. Glöm inte att ha kul. Och framförallt, glöm inte att avsluta med en fest. Jag behöver nog inte berätta för er vilken kurs ni ska välja. Jag tror det är rätt självklart. Och det enda jag säger, lycka till!